Inga alls. Nej. Du kan ha, jag har många vänner som hade inget intresse av att rita innan de ens började här. Vänner hur de landade här, men ja. Och de formade sina egna stilar efter de gick här. Ja, alltså man får så lära sig mycket om hur man, också, till exempel skuggteknik. Jo, men absolut. Man behöver inte alls. Personligen så hade jag ett stort intresse för att rita och skapa saker. Men man behöver inte, så länge man har intresset och viljan att lära sig, så behöver man inte ha så mycket förkunskaper innan man börjar.